Zombie Apocalypse. Sådär, då var det dags för smälla video. Smatterband igen. Med, ja, det blev ungefär samma som det blev förra videon. Det blev 27 olika smällare gånger 2. Det är, ja, pappa har gått igenom alla i förra videon. Men det är en skön blandning från extremt stora till väldigt små. Men som vanligt så är inte de största de bästa. Men då sätter vi ihop det. Kör vi. Nej, just det. Vi ska köra med 18-28 stuvin. Nu kör vi. Sådär, ja. Då är vi klara med det första smatterbandet. Med minsta... Oj. Sån liten sak. Som även ligger där. Sån. För oss så går det bara från större minst till större och större och större och större och större. Dessa har sjukt lite krut egentligen. Men den är störst. Så får bara då. Denna här Exploder 5 har ju absolut mest krut. Det ligger hela den här korven i vägen. Men Exploder 5 har absolut mest krut. 4,5 gram. Så den smäller fint. Men då gör vi klart andra slingan också. Boom. Sådär, ja. Då var båda två klara. Mer eller mindre exakt lika långa. I med samma saker på dem. Så sätter vi ihop dem med grön viskos i början. Så kör vi. Boom! Då är vi klara. Viskosen är på. Allt är fint redo. Buntbanden som vanligt. Det är standard. Så nu får ni bara njuta av explosionerna, eller vad man säger. Av smällarna. Kör vi. Boom! Kör vi. XFCL smatterband. Backar vi bakom bilen här. Boom. Vi var tvungna. Om allt går enligt planen detta går upp så har ni hunnit färga en video emellan. Men vi var så sugna så att vi var tvungna att dra lite till. Alltså smällare är underbart. Det kändes ännu fetare denna gången. Ännu värre fetare smällare kändes som denna gången. Fastän det var typ samma. Usch, de hade en liten pumpa. Fantastisk plats också, där är helt dött. Och ljudet blir liksom så fantastiskt bra omfång. Jag hoppas det blir lika bra på videon. Jag har ingen aning som sagt. Vi spelar in detta här direkt i anslutning. På väg hem. Men jag hoppas ni gillar det. Jag har lite andra planer på gång också. Men nackdelen med det fina sommaren och vädret och sånt, det är ju att det är ljust. Så att mycket av det som man kunde göra tidigt för, får man planera in på ett annat sätt. Och det blir slöseri att göra det ljuset. Så att, så är det. Men det ska nu komma, jag lovar minst en i veckan i alla fall. Minst en pyrovideo i veckan, det behöver man. Det behöver man för den själens frid. Har det gått? Aj.